Vi har handlat fiskeutrustning på budget i många olika lågprisvaruhus. I förra videon då besökte vi Bengtssons i Korsberga som är en riktig sportfiskebutik. Och där hade vi en budget på 1 000 kronor. Och i den videon så skrev Ture i kommentarerna att vi skulle testa att åka till Olssons fiske istället som ligger i Tibro. Och den kommentaren fick väldigt många likes och vi gör precis som ni säger. Så vi kommer åka till Olssons fiske och jag hör på rykte att den butiken är helt enorm. En av de största fiskebutikerna i Sverige. Och den här gången, då kommer vi ta den här fiskechallengen till nästa nivå. Vi kommer ha hela 2000 kronor att jobba med och jag kan säga att det kommer behövas. För vi ska åka till ett stort vatten där det finns riktiga grisgäddor. Vi kommer även att slå upp våra gamla julatält och kampa på en ö mitt ute på den stora sjön. I förra butikschallengen, då vann Edvin. Och tyvärr så blev han för glad då han nyllade mig med en tårta och till och med puttade ner mig i vattnet. Så Tobbe, om du öppnar munnen så kanske du har tur här, Tobbe. Tobbe! Så den här gången är jag väldigt revanschsugen och jag kan säga, jag vet inte vad som händer om Edvin skulle förlora. Ja, jag har det! Kolla på snöböjen! Håv Edvin! Du är lika lång! Men innan vi börjar den här fighten så ska vi ta och läsa era kommentarer och hälsningar. William, han har typ kommenterat samma kommentar på 100 videor. Och det är att du ska hälsa till han och hans lilla syster Kelly för att de har fått stora fiskar tack vare våra tips. Och ja, bra jobbat! Nu får du din hälsning här eftersom du gjort så många kommentarer. Pumpkuben, han vill hälsa till Alvin som har tappat sitt fiskespö i vattnet. Stackars Alvin, August han är nog den enda som vet hur det känns. Special! Nej! Ta den! Fan! Nej! Mr. Smart, han skriver något smart och det är att vi ska göra 1500 kronor challenge på Blocket. Och det låter som en väldigt bra idé. Vill ni det? Ja, kommentera det i kommentarsfältet så kan vi lyssna på Mr. Smart. Leo, han skriver att vi ska fiska i August damm snart. Och det kommer vi göra, vi har faktiskt planerat det. För den är ju väldigt liten och häftig att fiska i. Men något som inte är litet, det är den fiskbutiken vi ska åka till nu. Jäklar, vilken stor butik! Alltså det här är ju som Ullared fast fiske, det är typ det största jag har sett alltså. Vilken enorm lokal. Nu förstår jag varför det är så många som kommenterar att vi skulle göra den här fiskeutmaningen på Olssons fiske. Hade den här butiken varit nära mig hade jag absolut åkt hit och handlat mycket fiskesaker. Jag trodde ju att den här Olssons fiskebutiken skulle vara stor, men inte så här stor. Det finns ju rader med spön, mängder med backar av fiskesaker och jag vet inte hur många jiggar som hänger där på väggen. Det här kommer inte bli lätt att välja ut vad man ska köra med. Det är helt enormt här inne. Det är liksom, ja, det finns så mycket saker så jag har aldrig sett så här mycket fiskesaker innan på ett ställe. Nu har vi ändå 2000 kronor att röra oss på och det är ganska mycket pengar men ändå inte så man måste vara ganska medveten på vad man köper. Jag tänker att spöt och rullen när man ska fiska stor gädda måste vara bra och de måste ha en ganska hög kastvikt. Så där kommer du att göra med lite pengar men sen så kommer jag att ha några hundralappar över till att köpa bra beten. Så jag ska nog ändå satsa på, ja det blir någon kombination där med hyfsat bra spö och rulle och sen så några riktigt heta beten. Nu är det ju stora gäddor det handlar om, så med en klen utrustning alltså, då hade man varit körd från början, det är liksom, det går inte. Så att jag kommer nog lägga en hel del pengar tror jag på en bra utrustning, alltså ett kraftigt spö och en bra rulle. Och sen tafs, det är viktigt, en bra tafs för de här stora gäddorna alltså, man vill inte att de biter av tafsen med sina stora käftar. Nu har jag hittat någonting här för 179 kronor som man kan köra baseball med när man är där ute. Fast vet inte, det här är ju inte baseball, det här är ju som klubba gäddorna. Det kan behövas om vi ska fånga en riktigt stor gädda och en sån här stor klubbsak. Men nej, det blir catch and release och den här sätter jag tillbaka. Jag har hittat min rulle nu alltså, jag ser det bara blänker i ett skåp här. En guldrulle.
Här snackar vi rediga grejer alltså. Det här är grisrulle deluxe. Den måste vara bättre än guldrullen som jag köpte på Tema. Men det är ju ett problem. Den måste vara riktigt guld eller någonting för att kosta 12 000. Kanske därför den är inlåst i ett skåp här. Får att kolla vidare. Nu är det bara att springa snabbt till betesavdelningen. För jag vill inte Edvin ska få de hetaste betena först. Var visst lite för hetsig där. Men den här ramlar typ ner som en skänk från ovan. Den här ser superhet ut. För där vi ska fiska nu så går det stora gäddor och de äter stora betesfiskar. Och den här är både stor och jag tror också den är ganska billig. 49 kronor står det på en lapp. Så den här kommer jag absolut att ta. Nu har jag kollat igenom alla såna här allround fiskesätt här. Men jag tror att jag har hittat det perfekta valet nu. Ett spö från Berkeley här med en ABU-rulle. Det ser faktiskt ganska bra ut. 8 fot långt upp till 60 gram. Ja, ja. Jo då, jag känner känslan. Det här tror jag kommer köra på. Just det, priset med. Det är ju ganska viktigt när det man har budget liksom. Ja, 13,99. Då har jag 600 kronor kvar för beten. Det kan gå ihop sig alltså. Jag tror jag kör på det. Alltså man måste ha bra grejer för att nita stora gäddor. Här ser jag en hylla som det är massor med kanaler gratisiga på. Och Edvin, han har ju designat den här flätnosen. Så det hade varit skoj om man kunde vinna över Edvin med hans egna beten som han har gjort. Så den här, den stoppar jag i kundkorgen. För att fånga gäddor på jiggar så måste man stinges så att de fastnar. Och här har vi två stycken jättebilliga stinges från faktiskt Årsons fiske själva. Och de kostar 59 för den stora och 49 för den lilla. Så att jag tar en var. Och sen, om jag vill byta bete så tar jag nog bara och skruvar ut dem. Och byter till ett annat jigg för att jag har inte råd med fler än en i varje storlek. Här tror jag har hittat någonting. Här har jag kommit till hårdbetesavdelningen nu. Och det finns ju tjockt med beten här alltså. Med de här Mac Hybrid. Ja, jag tror att det är nog ett bra drag att köra på. 169 kronor. Det är inte allt för dyrt. Utan jag tror ändå att ja, då får jag några beten till. Så en sån blir det nog. Den kan man vikta ner också så den går lite djupare. Så har man både tail och paddel att köra med. Ja, Edvin, vi hade ju jättebra på Mac Pike, den nya från ABU. Och som du ser här så har den blivit ganska utplockad. Sen är det inte bara vi som tyckte om det betet. Men det finns en storlek kvar här. Det finns ju liksom flera olika storlekar. Men den mellersta, den tror jag passar bäst till det spö som de kommer köpa. Den stora är nog lite för tung. Så den här, 105 kronor också, det var jättebilligt. Den här kommer jag köra på. Nu har jag kommit in till den enorma jiggavdelningen och hittat massa heta billiga jiggar som hänger här. Relax 9 tum 45 kronor. Den kommer åka rakt ner i min shoppingkorg. Jag har ingen shoppingkorg men i min budget. Här kommer jag dra en stor. Flatnose-hyllan, men det ser lite tomt ut här i högerkant. Kan vara så att Tobbe har gått och tagit en flatnose. Om han har gjort det, då måste jag ju med ha en. Det visar ju sig vara ett vinnande koncept i förra butikschallengen. Så den blir det. 139. Jag har ganska mycket pengar över. Cirka 1400 kronor för att köpa spö, rulle, lina. Det här spöet. Det är ju väldigt snygg färg på det. Men det är lite vekt för att landa sån här 10 kilos gäddor på. Men jag ser att där ser lite hetare ut. Det här ser superhett ut. Det är ett Savage Gear spö som är 8,6 fot och 50-110 gram i kastvikt. Och det kostar 1199 kronor och har en rulle. Men sen så har jag ingen lina på det. Så jag köper nog flätlina separat. Får bara se vad i den här stora butiken som de har flätlinorna. Här har vi tafs alltså. 55 kronor för tre stycken sådana här tafsar.
50 cm, 1,0 i diameter. Det är här de här kommer jag vinna på. Tobbe, han kommer aldrig hitta de här, så han kör. Jag gömmer nog de sista som fanns där så att han kan hitta dem. Det finns ju väldigt många fina flätlinor här. Men 295 kronor, jag tror då spräcker jag nog budgeten. Men här har vi en billig från Kinetic som ändå är 0,35 mm för 69 kronor. Det är ju jättebra pris. Jag tror jag tar 0,30, den kostar också 69 kronor. Vi får se, jag hoppas att den här, den ser ändå ganska bra ut. Jag hoppas nog att det här räcker, för jag får vara lite snål på linan, det tror jag. Men flätlina, det är ändå mycket bättre än nylonlina. Så att, ja, det är helt klart flätlina som jag vill ha. Passa på, Savage Gear 3D Rat. Den här ser ju himla fin ut. Den kanske går lite för grunt, men jag köpte lite bly innan. Så den här kan nog blya ner den. Den här måste jag bara ha. Tänk om jag kan få den största på en liten råtta. Det är precis som Edwin är. Kan få råtta igen. Så jag har fått frustration nu. Jag vet inte vad jag ska göra. Jag har 111 kronor kvar. Ja, jag vill köpa ett bete, men jag liksom kan inte hitta något som riktigt passar för 111 kronor. Jag har jiggar, jag har ett hårdbete. Jag vill ju hitta ett S i rockarmen. Jag sitter i klistret på riktigt nu. Alltså, jag har räknat fel, jag har inte 111 kronor. Jag har bara 66 kronor kvar. Och nu har jag hittat ett annat riktigt steket bete som jag verkligen hade velat ha. Den här Silla Spinnerbait 50 gram, den ser ju sjukt het ut. Men jag har ju inte råd. Alltså det är ju helt omöjligt, det går inte ihop sig där. Så jag måste välja bort någonting. Som vanligt, jag får bara välja bort allting. Det är den här eller den här. Vilken ska jag välja? Skriv i kommentarerna. Det är ju för sig för sent om ni gör det. Men nej, jag tror jag tar Spinnerbaitet alltså. Jag tror på den. Jag är faktiskt ganska nöjd med det jag köpt hittills. Den gedigen låda och det är allt som jag behöver för att fånga stor fisk. Men jag har nu räknat ut på min mobil att jag har köpt för 1842. Och jag såg en betesbox där borta som bara kostade 100 kronor. Och det är skönt att ha allting på ett och samma ställe. Så den kan man köpa. Och då har jag bara typ 60 kronor kvar. Och då tror jag att jag köper en stinger till på det. Så vi har ändå köpt ganska mycket jiggar. Och efter det så, ja, då är det nog slut på pengarna för mig. Då får jag tacka bocka för den här gången hos Olssons Fiske. Jag har hittat reakörjan här. Jag har alltid hittat de bästa betena i reakörjarna. Skeddrag! Svensk tillverkat skeddrag, 25 kronor. Det är perfekt, vi har ju bara 50 kronor kvar. Det tar jag. Jag hittar ett till här, ett blått också. Nu har jag bara 50 kronor tillsammans. Nu har jag 6 kronor kvar. Det, jag vaskade. Förra gången vaskade jag och då vann jag. Om jag räknas rätt nu ska mitt exakt på kronan kosta 2000 kronor. Men det är inte alltid matten är på 100. Så vi får väl se. Edens hjärna fungerar inte, men gjorde inte min heller. 7 kronor billigare än vad jag trodde. Men det är bra att åt det hållet och inte åt andra. Så att det hade blivit över budgeten. Så att Tobbe har någon slags kundkorg där. Det var ju smart. Själv har jag ju gått runt och burit på alla mina saker. Men det gick ju. Oj, så. Spännande det här. Ser hur att betala summan bara stiger upp här. Hoppas inte jag räknat fel nu. Jag hade räknat fel, men det var bara 2 kronor under 2000 ändå. Jag trodde jag skulle ha 6 kronor kvar. Det gick ju. När jag ser vad Edwin köpte så blir jag ändå ganska nervös. Han tog en flätnus precis som jag gjorde, men han körde på andra ganska heta beten som inte jag gjorde. Bland annat det där heta spinnerbaitet. Så ja det... Det fanns mycket här på Olssons Fiske, det måste jag säga. Och valmöjligheterna var mycket. Men nu kommer det bli spännande att se vem av mig och Edwin som får den största gäddan. Mm.
Tanken är att vi ska fiska på en stor, het sjö där vi vet att det finns mycket stora gäddor. Och vi är just nu i en liten vik för det blåser rätt mycket idag. Men vi får testa av gryn efter gryn och sen så bara jobba oss ut och hitta fisken. Men jag har pökat i alla beten i den här beteslådan som jag köpte medan Edvin körde. Och jag kan inte vänta med att rigga upp något där, för jag känner att jag köpte många riktigt heta beten. Jag vet ju att man fiskar sådana här stora vatten så är det ofta stora beten som kan leverera. Så när det är så här, ganska kallt i vattnet men inte för varmt heller. Och det är efterleksfiske. Så jag kommer börja med den här stora och långa relaxjiggen. Samtidigt som jag riggar på den på Olssons egna stinger för 59 kronor. Ett bete för 49 kronor och en stinger för 59 kronor, alltså 109 kronor. Det är faktiskt väldigt bra pris för det här, det måste jag säga. Medan Tobbe håller på att rigga upp sin jigg där, så ska jag montera ihop och knyta färdigt mitt spö här. Det känns som bra grejen då. Jag tror jag gjort bra val där inne på Olssons. Och linan som följer med på spolen här, ja, den känns också helt okej faktiskt. Jag har ett litet problem här. Och nu har jag satt in stingen, men ser ni här? Det är väldigt mycket jig som inte har en enda krokbit på sig. Så jag hoppas att gäddorna är i taget och slukar hela. Men ofta på sådana här stora jiggar så brukar de gå för huvudet. Och då räcker det med att ha en stor krok här framme. Så jag börjar med det här. Missar jag massa hugg så får jag experimentera lite, men det är ändå en start. Jag tror att det kan fungera faktiskt. Börja missa massa hugg, ja, det vore ju en önsketanke. Tobbe, du har ju problem bara att få ett hugg. Det är det. Jag köpte sånt här lite paket för 29 kronor med tre olika tyngder. Så jag ska sätta på den här 10 grams tyngden på, tänkte jag, så att den kommer ner lite. 10 grams blyt här och sen så bara på med det här så jag klarar att rigga upp spöt. Då ska vi se här. Bland det viktigaste tror jag för att vinna den här challengen, bra tafsar. Tobbe har ju köpt likadana ser där borta, han håller på och knyter upp. Så jag hoppas de är bra nu, annars är det kört för båda två. Men det känns bra. De är styva i materialet så de här borde hålla stengrisiga gäddkäftar. De känns riktigt bra. Och det är viktigt att det här beteslåset, att det verkligen nyper åt. Men det tror jag att den gör. Det är svårt att öppna med fingrarna. Ja, det gick efter ett tag, men då vet man att det kommer hålla en stor gädda. Ända är att, som du ser här, så är det hoptrasslat lite. Och det är för att de har legat hoptvinnare. Så man får typ dra den lite så här innan man börjar fiska för att få den rak. Beteslådor och sånt, den lyxen hade ju inte jag råd med. Det är bara Tobbe som har råd med det. Jag får köra på sig istället. Jag går rakt på sak. Jag kommer börja med det här spinnerbaitet jag la mest krut på. Alltså 179 kronor. Jag tror verkligen på den här. Så det, ja, det ska bli kul att testa. Inviger vi mitt spö genom att klippa bandet här. Nu är det invigt. Tycker det känns riktigt hett. Det är, ja, det är styvt. Men det behövs för att kroka de här stora gäddorna när man kör med stora beten. Så det här känns inte helt fel. Sanningens ögonblick. Dags att se hur allting beter sig när det är sammansatt. Fy, vilket hett stort bete. Det är ganska tungt att veva in. Och jag vet inte hur långt jag kommer när jag kastar eftersom det väger ganska mycket. Men det går superhett i vattnet. Så ja, det här, det känns bra nu. Det är bara frågan om jag kan kasta tillräckligt långt med den här utrustningen. Med som sagt det där stora betet. Här vet man att det är bra beteslås när jag, mina fingrar är för svaga för att stänga sig för att ta tången. Då kan inte gäddorna öppna det. Upp till bevis har jag köpt grisen i säcken. Vi får se. Jag kastar i. Ohohoho! Jag kommer dra stort nu. Tobbe, han är körd. Ser du vad hetten går? Tobbe! Han får inte se där borta. Han står där med sin stora dassiga jigg. Så kommer jag med såna här heta grejer. Vi ska strax börja, men som vanligt ska man inte ta plasten innan man fått första fisken. Då ger det otur. Skitsnack, jag kommer vinna ändå. Alltså de där tipsen han kommer med, det är ju bara skitsnack alltså. Plasten ska bort. Edvin, låt bästa fisken vinna den här butikschallengen. Det här kommer bli spännande. Det kommer det, skål på det. Skål. Nu kör vi. Ah! Ja, jag kommer inte så jäkla långt. Du kom inte heller superlångt. Inte så långt, men jag tror det räcker. Men gud, Edvin, vad... Jag glömmer inte spänna åt bromsen. Men gud, vad de här
spöna låter eller linorna låter. Mitt spö är mjukt. Jag trodde jag köpte ett styvt spö. Du var ju styvt spö ju! Nej! Underläge direkt alltså. Mitt känns för mjukt. Det kanske var för klient med 30-60 gram alltså. Jag börjar bli osäker nu för jag känner ändå att det har ju inte riktigt den där grova ryggraden som man ska nita stora gäddor med ganska grova krokar. Ja, jag känner det är på gränsen till för mjukt. Jag tror Tobbe har en fördel där, men jag ska inte hänga läpp alltså. Jag kommer göra mitt bästa ändå. Låt bästa man vinna kan man säga. Det vet ju alla vem den bästa mannen är. Det är ju inte du, det kan man ju säga. Det visste jag, eller? Det får vi väl se strax då. Ja. Du har gjort bort i ditt köp, Edvin. Ja, faktiskt. Men jag vågar inte erkänna det här. Jag måste bevisa det först om jag tappar alla gädda eller inte, liksom. Jag menar, ska du gå för 6 kilo så, då kan ditt spö passa bra. Men ska man gå för 12 kilo och 15 kilo, då har du gjort bort det. Det är fortfarande väldigt jämnt i den här tävlingen. Men så är det ju att köra efter stora fiskar. Det är inte bara att åka ut och hämta dem. Men vi vet att vilket hugg som helst, om ens får något, det är ju inte ens säkert, så kan det förändra totalt. Och vi har inte haft ett enda pet, men vi har fiskat i typ 1-2 timmar. Så nu är det tanken att vi ska byta område. Vi har fiskat ganska mycket, ja, nära land så här. Men nu ska vi åka långt ut på den här stora sjön och fiska lite mer friliggande grund. Och där kan det verkligen smälla på ännu större gäddor. Så vi får väl hålla tummarna att det smäller på för mig nästa fisk. Det blåser lite mer än jag trodde här ute. Det är vita gäss och det är ganska sådär. Känns som att man dansar lite tango när man står här. Men det känns ändå hett. Jag har en bra känsla. Det hade jag inte på förra stället. Men här känner jag att det nog kommer hugga på en. Så det gör att man fiskar extra bra. Ja, det är lite guppigt här framme i båten. Det var tur att inte de där 2000 skulle inkludera båt. För då hade det blivit jobbigt kan jag säga. Man har ju bra båt i det här fisket. Fisk! Jag har fisk! Va? Ja! Jag har fisk på spinnerbett! Ja! Är det stor? Jag vet, den är, jag tror den är fin. Men jag har fisk, det är det som är sjukt. Nej, den är... Nej! Nej! Det släppte ju! Precis vid båten. Alltså, Tobbe, varför tog du inte hoven? Var en kompis någon gång? Tobbe, jag var ingen kompis då. Alltså, skämtar du med mig? Jag har köpt ett ganska stort bete, men jag köpte sådana här MacPike. Och den här storleken tycker jag ser perfekt ut för att bara säkra upp så att jag har någonting på pappret. Så den ska jag testa ett tag nu. Och jag får ju hugg så det känns liksom ingen mening för mig att byta, utan jag kör på lite till med den här. Nu har jag förtroende för den när det smäller på. Och man kastar som en kanon med den här. Mycket lättare än den där stora fladdriga saken. Den här är lite mer kompakt den här MacPiken. Fisk, jag har den! Han har den! Jag tappar vev. Nej! Det får inte hända! Hov, Edvin. Den kan vara jättestor. Den kan också vara liten, jag vet inte. Jag tror den är stor. Nej. Den var liten. Den var liten! Vad helvete är det här? Ja! Tobbe, vilken liten! Woho! Jag känner mig inte hotad! Jag tror den skulle vara stor, men den är ju pytteliten för att vara den här sjön. Nej, bra att du får bebisgris, Tobbe. Det var MacPiken. Den här, alltså, den är som en fiskmagnet. Bara om de slänger i det vatten så bara dras fiskarna till den. Nu var det väl inte den storleken som jag önskar på, men den är ett tecken på att den här jiggen kommer leverera. Så jag känner mig trygg nu. Kan man andas ut lite. Jag kan ju säga till 100% att den här kommer inte vara den gäddan som vinner den här tävlingen. Men jag skulle gissa att den är typ 75 cm någonting. Men vi får väl se då. Ja. Hur lång kan den vara? Ja, men det är 75. Ja, den är 75 är den. Man kan ju sätta gäddan. Den är inte helt 100, den är bara 75%ig. Men vi släpper i den.
Åh, jävla stå! Stå! Nej, men! Tobbe, tur! Ja, just då! Ja, jag vet inte. Det kändes större innan. Eller kanske. Jag hovar knappt åt dig längre. Ja, men nu får väl hova åt en kompis. Ja, då. Men det är ju upgrade, eller? Ja, jag tror det. Det kan vara upgrade. Uppgradering. Shit vad det hugger på efter jag bytte till McParken. Det verkar vara lika bra bete som förra gången. Ja. Jag satt den. Frustrationen bara växer alltså. Tobbe bara fortsätter ju få fisk. Vad är det han gör? Vad har han kommit in i för turmode nu igen? Det är inte sant. Jag glömde ju att ta av den här plasten på förra gäddan så. Nu är den av. Nu är det här spöet invikt. Och sen så ska vi väl se hur stor uppgradering den där gäddan är. Jag tror nog att det är en uppgradering, Edvin. Den är lite grövre i alla fall. Jag tror den är precis 80 cm. Så vi tar en liten snabb titt på den. Det är en uppgradering. Ja, det är det. 79, 78. Va? Det är ju fan 83. Vad skojar du? Ja, men tyst på det. 81, 82, 83 ja. 83 då, ja, tur Tobbe igen. Åh! Försök ge dig fuska där, säga att den är bara 78 eller någonting när den är 5-6 cm längre. Men jag är lite orolig, den här kommer inte räcka, det är helt säker på. Det finns så mycket större gäddor den här sjön så det är bara i med den också. Och sen så tror jag vi ska byta ställe. Tobbe rycker ifrån med sin jigg där och får massa fisk nu så jag får börja rota i min påse. Det är inget annat, jag måste ta upp det hemligaste vapnet av dem alla. Flat nose transparent perch. Det kommer ju inte han ha en chans mot, det vet ju jag. Oj, oj, oj. Alltså, abborre. Det lever ju på de här grynnorna vi är på nu, det kan jag säga. Rigga på den på den här enkelstingen från Olsson här. Får hoppas att Olsson har koll på läget. Och stingen levererar, men det tror jag. Nu håller han inte ledningen särskilt länge till, det kan jag säga. Nu är det kört! Nu har vi kommit in till lite lä här i alla fall, men jag känner mig inte på topp. Alltså Tobban har knäckt koden och jag får ingenting nu och tiden rinner ut. Jag börjar bli liksom frustrerad här. Jag tänker inte kampa och sånt där och vara så här orolig. Det blir ju inte trevligt. Tobban mår jättebra där bakom och leder och fått upgrade på upgrade. Alltså man får ju mycket som helst. Ah! Jag känner mig inte jättehet. För tillfället, i alla fall, jag tycker inte platsen känns het. Så jag sätter mig här och tar lite sån här räkost som är het. Tar lite mackor som jag tänkte ha imorgon och tar lite energidricka så att man kan... Ja, jag tar en liten paus här, det känns ändå ganska bra för tillfället. Och jag tror inte Edvin kommer få någonting här. Han kommer få lägga sig orolig. När inte den där satansvinden blåser här inne så var det faktiskt väldigt gött så här i solen. Bara ligga och njuta av en fin sommardag. Och sen så samtidigt så ser jag Edvin där framme, han är väldigt stressad. Att det är kul att kolla på honom då. Ja, fisk! Va? Nej! Jag tappade den! Ja! Jag har den! Jag fick den! Jag trodde aldrig i mitt liv att jag skulle få napp! Sista kastet! Hjälp! Ta den! Jag tar... Det är stor! Nej, det är inte. Jo, det är större än dina. Nej, det är... Jo, det är större än dina. Jo, den är större än dina, Tobbe. Jag tänkte precis säga att jag tycker att Edvin får ge sig nu. För att jag kollar på väderleksrapporten med mobilen. Och det skulle vara ändå hyfsat väder långt ute där de stora grisarna går tidigt på morgonen. Men just nu ikväll så kommer det blåsa på. Så då tycker jag att vi kan åka in, kampa, grilla, ha det nice. Och sen så gå upp tidigt imorgon. Men ja, nu fick ju Edvin en liten fyra här och den kanske, med lite tur, slår min största fisk. Tobbe, han kan bara ha en hotbild på sig nu. Det är inte omöjligt här, det är ganska svårt att uppskatta längden så jag tycker vi mäter den fort här. Och det var ju såklart kära flatnosen som gjorde jobbet. Nu är jag riktigt nervös här, det här är nära alltså. Det är jag också nära, spänn. Tobbe. Hur långt? Nej. Ah, fisk! Nej, 83 också! Du är lika lång! 83!
Vad är oddsen när du ska vara exakt lika långa gäddor? Men du kan väl faktiskt förtjäna den, Edvin. Ja, tack då. Jag kämpade mig till den här gäddan och nu ligger vi åtminstone lika. Så nu kan jag grilla här med gott samvete. Nu får den här åka igen. Det blåser ju rätt så mycket idag så vi får verkligen gå in här på läsidan. Men om man tittar ut här så tror jag vi kan få en magisk kväll med bra grillning och en fantastisk solnedgång och avnjuta maten tillsammans med. Det är lite smålurigt att komma in här kan jag säga. Det är grunt och bara sten överallt. Det gäller att ha skillsen här med pedalen. Så ska vi se om vi kan komma in till land. Klarade det! Kom in till land! Nummer ett när man ska campa så här på natten på en ö så är det att slå upp tältet. För man vet ju inte om det börjar regna eller någonting. Nej, det ser ganska nära ut till regn nu så vi får nog skynda oss. Det är något litet vitt där borta på himlen. Om man tittar runt på den här ön så ser det inte jättekul ut. Det är klippor överallt, det är sten, det är ojämn mark och det är granar och träd och gud vet vad. Så det, vi får nog leta ett tag tror jag. Det är fett mycket myror också, alltså det är tjockt med myror på hela marken. De ska jag stoppa innanför Tobbes byxor sen. Jag tror att vi har hittat ett vinnande ställe här. Det är dock ett berg med massor med lav. Och det är ju typ omöjligt att slå ner tältpinnarna där. Men det är faktiskt väldigt vindstilla här, även om man inte kunde tro det. Så man kan nog ta ut dem från tältpinnarna. Ja, vi märker om vi börjar rulla runt i natt och sånt. Det är lugnt! Nu är det bara det lätta kvar. Upp med tältet, så kör vi. Klart! Och det här måste jag säga ser supermysigt ut. Det är lite hårt så här, men när vi får upp våra liggunderlag då tror jag att det här kommer... Alltså det kommer vara, jag vet inte, drömmen kommer vara, riktigt drömmen att sova här. Mysigt. Tälten är uppe, dags att tända grillen. Ser jag en färdig glöd för att grilla där borta? Jag tyckte det var någon som kallade på mig. Ja, jag är redo nu Tobbe. Hit med köttet bara, upp med han. Åh, majskolvar på grill så här på kvällen alltså. Kan inte bli bättre. Vi har ju haft lite halvt griskris ute på sjön idag. Så då får man ju ladda på att äta gris i alla fall. Fläskfilé här som Tobbe har förberett. Marinerat och allt. Alltså det här blir fint. Bon appétit gris. Tack så mycket, License to Grill Edvin. Det här kan vi inte säga nej till efter en sån här icke-grisig dag. Jag tycker ändå det är lite mysigt så här. Knuppa in i tältet och sen så sova ute i naturen. Men någonting som inte kommer vara mysigt, det är att gå upp riktigt tidigt imorgon. För att det kommer blåsa storm mitt på dagen. Så då gäller det att vara på tiden när det är ändå ganska lugnt. Och vi kan fiska våra bästa ställen långt ute på den här stora sjön. Myggen äter upp mig nu, så god natt på er. Jag sticker igen. Ah, fryser så förbannat. Nu är klockan jättetidigt. Du har en massa sovsäck och jackor på mig. För det blev kallare än vad jag trodde. Så kan det gå när man tältar. Med julatält också. Jag tycker ändå att jag har sovit ganska bra. Har haft mitt så här lite dyrare sovsäck. Och jag måste ändå säga att morgonstund, den har guld i mun. Ska bara se om det här uttrycket har rätt när det gäller fiske också. Jag fortsätter att tro på den här McPiken och
Så här tidigt hade vi aldrig varit ute på sjön om vi hade bott på någon stuga in på land och var tvungen att rampa upp och rampa ner båten. Så jag tycker det är vettigt att vi kampade en natt. Och jag vägrar ligga lika med Tobbe längre, så den här kommer få fortsätta simma i vattnet och hjälpa mig att ta ledningen. Det kommer hända alldeles strax. Fisk, jag har den. Ja, det var inte lång tid innan du höll på igen. Åh, men den känns tyvärr liten den här också. Jag har dåligt snitt, eller? Ja, den var inte så stor. Men det är ändå fisk idag. Det tog inte jättelång tid. Så det är bra tecken. Stoppa på små. Ja, den är... Yes, är det ingen upgrade? Nej, eller? Fisk! Jag har också fisk! En dubbelhugg! Vi får se, det kan vara vad som helst där. Det går bara ganska tungt ner liksom. Nej, det är ingen upgrade. Det är inte det. Nej. Den här MacPiken fortsätter att leverera. Ja, Platnos också tydligen. Men det är så himla små, mycket småfisk här. Det är ingen uppgång där heller. Så jag tänker väl att jag testar lite till med MacPiken. Men annars ska jag testa att byta bete till något annat igen. Ja, bara du inte kör på musen då jag körd. Ja! Fisk! Hur stor? Jag vet inte. Kan vara bättre. Det är ganska stora headgung, headshakes. Jag kommer, Edvin. Jag kommer. Jag tar hoven här. Åh, ja! Den är stor. Är den där? Ja. Stor! En upgrade! Ja, Tobbe! Jag klår dig! Ja, den här går tung! Kolla på spöböjen! Ja! Ja! Yes! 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 Jag visste att jag skulle slå Tobbe. Bara piska han bara. Men den är inte superstor, Edvin. Ja, fast den är fin. Ja. Jag säger någonting annat. Den är fin, Tobbe. Ja. Yes! Varsågod. Kan man vara lugn en stund till när man har ledningen här. Åh, kolla den här gäddan. Nu har Tobbe svårt att hänga med. Alltså, den här är ju 90 plus. Det här är ju 90 plus alltså. Flatnosen ledde mig till grisen. Jag sa ju det på Olsons där att det var den som skulle göra det. Edvin, han var ganska dålig i början, men han har steppat upp nu till sjätte växeln. Så jag får väl också göra det. Det här var sista fisken han ska få innan jag steppat upp ännu mer. Ska vi se vad skadan är för någonting på den här gäddan? Skadan är stor kan jag säga. Den är 90... 92. Ja, 92. 92 centimeter är den. Yes! Det är ju en fin gädda, det måste jag ändå säga, Edvin. Bra kämpat där med flatnosen. Ja, tack så mycket, Tobbe. Ja, hej, hej! Nu när Edvin tagit ledningen så vill jag testa någonting annat. Jag vill ju utnyttja min budget till max. Så jag tänkte testa den här råttan. Den ser ju ganska rolig ut, men jag tror att den är ganska stor. Och det gör att man kan få lite bättre snitt på den. Det är kul att den står detaljrik, att den till och med har morrhår på sig. Ska vi se hur den går i vattnet. Oj, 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 vad hett. Den slingrar sig fram som en liten orm i stort sett. Men den går ganska ytligt. Men jag tror inte det gör någonting, för vi fiskar på liksom 1,5 till 3 meter. Jag tror att gäddan kan gå upp och klippa den. Särskilt när den har sån bred profil. Så det här tror jag verkligen på. Det kan smälla på en stor på det. Nu ligger jag ju risigt till med de där tassarna som fladdrar. Så är faktiskt ganska het ut ändå, måste jag säga. Spännande bete. Jag kommer jättelångt när jag kastar med den här. Jag flyger som en kanonkula. Eller kanonmus kanske. Jag har den på musen! Busmusen gjorde det! Nej, kanonmusen var det! Den fungerar kanon! Det var inte många kast, varför fiskar inte med den tidigare? Den är ju lite rolig också. Upp med det! Den här musen måste ha simmat totalfel. Öppet hav bakom mig i stort sett. Och sen så är det en liten busmus eller kanonmus som simmar runt.
Men den här gärna ville käka den, så det var lite kul att den här musen kunde leverera, för den ser ju så himla kul ut. Det är nästan som att man blir lite nervös nu alltså. Det känns som att Tobbe kan ha hittat ett bra bete här. Den här musen ser ändå ganska het ut när den slingrar sig. Och nu fick han ju en gädda med, så det är beprövat hett också. Aj, aj, aj. Oh, oj, oj, oj! Oj, vilket hugg! Nu var det sjukt att det är upgrade för dig! Ja, men... Oh, precis vid båtkanten med musen kom den upp på hög ytan. Den var, och den är stor, alltså den är inte, ingen upgrade för mig är det där, men inte för tävlingen, men den är ganska tjock. Ja, men så liten är den ändå inte. Det är kul att den tog på kanonmusen. Vi tar ett mått på den bara för att. Men ja, den är inte större än Edvins där inte. Här kommer måttmannen, men jag är inte orolig, för den är inte större än min, men han börjar knappa in. Jag är lite orolig ändå. Ganska lätt att kroka av. Det är tur det. Jag tror den är 85 eller någonting. Ja, den är 80, ja. Någonstans där. 86, Edvin. Den här musen, den känns så mycket bättre än jag trodde. Så nu känner jag mig het igen. För tillfället håller jag ledningen. Men jag känner att jag måste göra någonting. Jag har ju de här små... handgjorda skeddragen. Nej, inte handgjorda kanske, men svensk tillverkade skeddragen. Två stycken, men de är ganska små, så jag tänker, ja, är de små så kan man ju kanske sätta ihop dem och göra ett dubbelt skeddrag. Aldrig testat och vet inte om det funkar, men jag tänker varför inte? Kan vara coolt. Jag tror mest på den blåa faktiskt. Det är en vit och en blå, så jag tänker den blåa får vara längst bak och så sätter jag den vita framför så. Alltså det kommer ju bli coolt ju. Hoppas det funkar. Plockar jag bort ena kroken här. Kan inte ha dubbla krokar sådär, det går inte. Det här är det sjukaste jag har gjort tror jag. Betesväg. Jag har gjort konstiga grejer, men det här. Jag undrar om det kommer typ tvinna sönder linan eller någonting. Kommer det ens gå? Alltså jag är ganska osäker. Det ser jättekonstigt ut. Jag skulle haft det kanske lekande mellan dem. Ja, jag har inget lekande, jag köpte inget lekande. Har man en budget så har man en budget liksom. Hur kommer det här gå i vattnet? Det får vi se nu. Är det rätt ju? Det ser ut som två mörtar som typ jagar varandra. Ja, det här kommer vi smälla på alltså. Det var faktiskt hett. Ja, det är, man kommer på uppfinningar så här när man har budget. Det är bra ibland. Om det darrar i spötoppen när man vill veva in ett vanligt skeddrag, då kan jag säga att det vibrerar skapligt nu. Det här spöet jag kör med. Stor. Den här är större. Är den här? Ja, den här är större. Är jag klar? Du har sjukt spöböj! Och den här är stor! Nej, den är ju lång! Håv! Håv! Tobbe, du kan ju inte komma! Nej! Håv! Med håven då! Du hoppade in i håven! Du kommer ju slå mig nu! Ja. Men det där råttan! Den hoppade in i håven, men varför drog jag inte typ fel så den åkte i eller någonting? Det där var... Edvin. Jag spottade ut råttan också i hoven. Ja. Det är lite skakigt. Det var kul. Det var stenhårt hugg också. Jag kan säga att det är close. Det är close om du tar ledningen. Men... Jag skulle nog säga att musen är mitt bästa köp hittills. Den kostade bara 40 kronor och levererar så här bra. Men jag ser nu att tafsen, den har blivit sönderköttad. Så den får jag ta biten sen när jag har mätt gäddan. Aj, Tobbe! Fiskar ju mig här. Ja, men... Du, det här är... Nej. Åh, nej. Det är 92. Väldigt close call på den här. Det är spännande. Edvin, är du beredd? Jag är beredd för att mäta. Den är rätt lång, Edvin. Ja, men var kort nu. Krymp eller någonting. Snälla. Krymp typ. Hur lång är den? Den är 89 centimeter. Ja, det är den. Ja. 89! Han trodde att han var bra en gång där, men det var han inte. Jag kommer åtminstone bara närmare och närmare Edvin. Så jag tycker han ska känna sig lite hotad. Men han får gå tillbaka. Och sen så ska jag bara kasta ut den där musen igen. Jag
Jag kan säga så mycket som att påsen med tid, alltså den börjar dra ihop sig nu. Det är inte så lång tid kvar innan det är över den här tävlingen eller challengen då. Och just nu har jag ledningen, Tobbe. Han ser riktigt nervös ut bak i båten. Han vet inte vad han håller på med, han ser desperat ut. Börjar man bli väldigt nervös, känns nästan som att det körs för mig. Men än finns det tid, så jag hoppas att kanonmusen gör en kanonavslutning här nu. Bara lurar upp gammeledan. Det är slut, det är slut! Och jag vann! Tror jag i alla fall. Ja, det gjorde jag. Jag har nästan glömt bort vilka centimeter jag har, men jag vann, det vet jag, för Tobbe har inte kommit ifatt mig. Nej, att Edwin skulle vinna den här butikschallengen från Olsson, det kunde man ge sig f*** på. Nu är jag besviken. Olsson ger och Olsson tar. Den ger mig både vinnarfiskar och bra fiskegrejer. Och det här spöet och rullen, ja, ganska bra liksom. Funkar bra att fiska, men kanske inte över förväntan för storgäddfiske. Men det bästa köpet måste då ändå vara flatnosen, för den gav ju mig min vinnarfisk. Mitt spö och rulle skulle ändå säga fungerar bra till sånt här storgäddfiske. Det gör jobbet. Det kanske inte är den skönaste rullen och kanske inte det smattaste spöet att köra med. Men man kan nita gris på det, det känner jag. Men mitt bästa köp, det var helt klart den här musen. Den har dock förlorat ett litet öra där, så den kommer inte höra när storgäddorna kommer och ska äta det. Men jag tror inte det gör någonting. Det var helt klart roligt att fiska med det och levererade en hel del fiskar. Vi gjorde Olssons fiske för att ni kommenterade det på förra videon och den fick flest gillningar. Så nu är det dags igen. Kommentera nere i kommentarsfältet vilken butik vi ska göra challenge på nästa gång. Ha det bra allihopa. Hej då!